Hej! Men oj! Hallå! Tjena, tjena! Tjena! Hej! Vad heter fröken? Fröken heter Jacqueline. Jacqueline. Jag tänkte köra Beyoncé. Listen. Listen to the song here in my heart. A melody have start but can't complete. Listen to the sound from deep within. It's only beginning to find release. Oh, the time has come for my dreams to be heard. They will not be pushed aside and turned into your own. All 'cause you won't listen. Listen, I am alone at a crossroads. I'm not at home in my own home. And I tried and tried to say what's on my mind, but you should have known how. Now I'm down believing you. You don't know what I'm feeling. I'm more than what you made of me. I follow the voice you gave to me. Now I'm gonna find my own. Lilla indianen, höll jag på att säga. Lilla söta Jacqueline. Ja. Du har ett fundamentalt och det största felet just nu. Mm. Det är att du sjunger i 46 olika tonarter ungefär. Du byter tonarter hela tiden. Mm. Och det blir att folk kommer uppleva det som falskt. Mm. Men när du väl är inne i din tonart som du sjunger så låter det okej. Okay. Och sen plötsligt byter och låter det konstigt. Mm. Du är absolut inte färdig för den här tävlingen. Mm. Men du ska jobba med din topp och din styrka. Mm. Tack, ingen fara. Tack för att du kom. Jag har vunnit bara jag kom hit. Så att ja, tack för att du kom. Tack. Du är en skön tjej.